ligger Bjurholm. Här har skogen alltid spelat en viktig roll. Nybyggarna som vågade ta upp kampen mot den mötte den som en fiende som skulle besegras. Ett hot mot deras existens och en utmaning till hårt arbete. Mårten Anderssons nybygge som uppkallades efter bäverholmarna i älven fick sedan låna sitt namn till hela bygden. Den första kornåken och hästen vid ladan symboler för en vilja till utveckling som varit en inspirationskälla för följande släktled. Den nya tidens puls slår snabbare. Goda kommunikationer är nödvändiga för en bygd som vill följa med i utvecklingen. Riksväg 92 är numera huvudstråket genom kommunen och den nya bron över Öre älv har skapat större möjligheter för transporter i öst-västlig riktning mellan inland och kustbygd. När dagens snabba biltrafik donar fram på 47 meters höjd över Öre älvens yta så är det inte många som hinner få en skymt av den krokiga vägen som försiktigt söker sig ner till det gamla broläget vid Djupnäset. Timmerbilarna utgör en del av den tunga trafiken. Moderna transportmetoder får allt större insteg i skogsbruket, en av de viktigaste näringsgrenarna inom kommunen. Och även om skogsarbetet fortfarande är ett tungt arbete som kräver sin man, så har motoriseringen radikalt revolutionerat drivningsmetoderna. Skogsbrukets rationalisering sker delvis genom föreningssamverkan. Bland annat prövar man samarbete i skogsbruksområden och gemensamt nyttjande av skogsmaskiner. Timmerkalle utför med lätthet många hästars arbete i skogen och lasttraktorerna klarar en stor del av de tyngsta momenten vid omlastning till lastbilarna. Skogsbruket är, liksom alla näringsgrenar som baseras på export, känsligt för konjunkturväxlingar. Privata skogsägare i samverkan tror det emellertid har större möjligheter att klara av konjunkturvackorna än den som försöker klara problemen ensam. Bara en liten del av skogsproduktionen förädlas inom kommunen. Johansson och Norbergs såg vid Nyliden producerar 700-800 standards per år och sysselsätter ett tiotal arbetare. Det är alltså inget stort företag, men de små sågarna kan möta den lokala efterfrågan på ett smidigare sätt och täcka en marknad som storindustrin inte kan nå. Dessutom har Västerbottens småsågar relativt goda avsättningsmöjligheter i Nordnorge. Att skogskommunen Bjurholms framtid fortfarande kommer att vara beroende av skogen och dess utvecklingsmöjligheter är helt säkert.
Kanske kan en vidare förädling av det sågade virket till byggnadselement eller liknande färdigprodukter vara ett tänkbart alternativ för utvecklingen av denna småindustri i bygden. Ved har skogen alltid gett. Och före björksulfitens tid var detta det bästa sättet att utnyttja björkskogen. Vedkapning har ständigt hört till de traditionella vårvintersysslorna och gör det fortfarande. Längre fram på våren och försommaren hade kararna annat att göra. Många fick då en eftertraktad inkomst genom flottningen. Då måste de grövsta gårdssysslorna vara undanstökade. Flottning betraktas inte längre som en rationell transportmetod i de mindre vattendragen. Det är därför som 1966 års flottning i Holmsjöbäcken var den sista bäckflottningen i Bjurholm. Flottarlivet är omgivet av många romantiska föreställningar, men verkligheten var ofta något helt annat. Det kunde vara hårt arbete med besvärliga brötar i trånga passager, men också oändligt långsamma vaktpass vid en forsnacke där slumpen på ett ögonblick kunde skapa oreda och kaos i det snabbt förbiglidande timret. Det kunde vara hissnande färder i smäckra båtar genom forsarna, där ett missgrepp kunde sluta med katastrof, men också ett enerverande trassel med kommunikationerna, vare sig det gällde anrop per kortvågsradio eller signalering med primitiv näverspade från krök till krök av den slingrande bäcken. Att bäckflottningen nu snart hör till det förgångna är det väl ingen som sörjer över. Men man bör inte glömma den betydelse det transportsystemet haft för utnyttjandet av skogen. Låt oss gå en dag med flottarna längs Holmsjöbäcken. Här kommer sladden i övre delen av bäcken. Den översta dammen har öppnats och vattenståndet är det högsta möjliga. Det gör rensningsarbetet lättare. En mängd timmer dras ut i strömfåran. Ingenting får bli kvar. Snart fylls den strida bäcken av stockar och längre ner får man fullt arbete med att hindra brötar att bildas.
Efter middagsrasten återstår att föra ner båtarna genom den brantaste delen av bäcken, där strömmen är starkare och stenarna fler än i den övre delen. Mot kvällen finns 20 000 bitar samlade nere på sjön Långviska. Och nu återstår att boxera hela timmerbommen till andra änden av sjön. Men det får bli en sak för motorbåtsmannarna att klara av till nästa morgon. Då allt ska vidare genom dammen ut i Lögdeälven, på vilken det flottas ner till timmerskiljningen i Mo. Dit går det mesta av timret på 2 dygn. Men rensningen tar ytterligare 10 à 12 dygn. Jordbruk med boskapsskötsel har alltid varit en viktig näringsgren inom Bjurholm. Fortfarande är många sysselsatta inom det gebitet. Men tendensen går här som på andra håll mot att mindre jordbruk läggs ner och att det återstående rationaliserar genom storleksökning eller genom specialisering av produktionen. Ett besök hos bröderna Balenberg i Balsjö får representera denna tendens. Den normala inriktningen mot mjölkproduktion kompletteras här av uppfödning av ungtjurar för slakt. Storleksrationaliseringen har skett genom arrendering av nedlagda jordbruk i byn. Torgny Balenberg äger själv 11 hektar odlad mark, men arrenderar mer än det dubbla. Mjölkproduktionen ligger på omkring 40 till 50 000 liter per år. Större delen av året arbetar man och hustru ensamma. Men under den brådaste slottertiden hjälper släktingar och vänner till. Den anda av optimism som man möter här är välgörande. Och den understryks ytterligare av de färgglada blombestånden kring mangårdsbyggnaden. Brodern Ernst Balenberg håller samma linje och utvidgar sina ekonomibyggnader för att kunna öka djurbeståndet ytterligare.
Fåravel är en annan inriktning av slaktdjursproduktionen. I Bastuträsk har Gösta Pleje helt gått in för den specialiteten. Koncentrationen på en produkt ger möjligheter till betydande rationalisering. Och genom intensivbevakning av avkomman de första kritiska dygnen efter födelsen har man här lyckats pressa ner dödlighetstalet till ett minimum. Svinuppfödning är en tredje form av animalieproduktion som praktiseras inom Bjurholm. Hos Henrik Sundqvist i Sunnanå finns grisar i alla storlekar, från några dagar gamla kultingar till praktsuggor med imponerande avelsresultat. Här i Sunnanå och Proåker har 5 jordbrukare gått in för potatisodling. 700 ton i den gemensamma bruttoproduktionen. Sen blasten avdödats med svavelsyrepreparat börjar upptagningen. Under de bråda veckor som följer går potatisupptagningsmaskinerna för fullt under den ljusa delen av dygnet. Och all tillgänglig arbetskraft inom familjerna är engagerade i arbetet på fälten. Potatisodlingen är starkt beroende av lagringsmöjligheterna. Därför har man gått samman om en lagerlokal som sommaren 1967 utökades till nära nog dubbel kapacitet. Hit fraktas potatisen direkt efter upptagningen och sorteras sen i flera omgångar för att hålla kvaliteten på en jämn och hög nivå. Även om jordbruket och dess binäringar representerar det ursprungligaste sättet att livnära sig av jorden, så finns här andra möjligheter. Tegelbruket i Agnäs är en av de större småindustrierna i bygden. Det startades i slutet av 40-talet av Erik Nordström och produktionen har varierat mellan 800 000 och 1 200 000 tegel per år. Huvudprodukten är murtegel, men också fasadtegel tillverkas. Även vid bröderna Albertssons cementvarufabrik i Bjurholms samhälle tillverkas byggnadsmaterial. Man började tillverkningen med cementhålsten, men nu dominerar tillverkningen av rör av en mängd olika slag. Yngst bland småindustrierna var sommaren 1967 Bjurholms rostfria verkstad som utför alla slags arbeten i plåt men som specialiserat sig på rostfritt. Det kan gälla en specialorder på tvättställ för skolor eller andra kvalitetsprodukter som till exempel den kamin i koppar och glas som firman med framgång lanserat. Specialisering är lösenordet för den småindustri som ska kunna hävda sig i konkurrensen. Vid Wennman och Jaremans snickerifabrik är trappor en av de viktigaste produkterna.
Den här trappan är en originalmodell, ritad av arkitekt Bengt Lidström i Umeå. På ett annat plan än småindustrin står hemslöjden. Men trots att den oftast är en deltidssysselsättning så saknar den inte betydelse för sina utövare. Genom att tillverkningen av dessa alster av naturliga skäl är splittrad på många personer så märks den kanske inte så mycket utåt. Det var därför ett glädjande initiativ som togs när man sommaren 1967 presenterade en del av denna hemslöjdsproduktion på Norliga mässan i Umeå. Själva utställningsbyggnaden var resultatet av ett annat initiativ med anknytning till den modernaste näringsgrenen inom kommunen, nämligen turismen. En av de 7 älvar som den slagkraftiga turistreklamen syftar på är Öre älv. På dess vackra nipor och näs, där den slingrar sig genom Agnäs by, finns flera av de fritidshus som byggmästare Bertil Persson lanserat. Huset är färdigbyggt och levereras i 2 halvor som transporteras på en specialbyggd trailer till beställaren. Där monteras det på ett par timmar. Att Bjurholm med sina idylliska byar, sin omväxlande natur, sina rika fiskevatten och sina rena badstränder har förutsättningar för turism är otvivelaktigt. De senaste årens reklamdrive för bygdesemestrarna har också gett resultat och tendensen är uppåtgående. Turismen har också den bieffekten att ge servicenäringarna ett större underlag. Lövdals lanthandel i Stensvattnet är ett gott exempel på den typ av butiker som får vidkännas följderna av befolkningsuttunningen, men som ändå är av så stor betydelse för sin bygd. Här kan den ökade turismen vara till gagn, inte bara för butiksägaren utan för hela den omkringliggande bygden. Mitt i kommunen ligger Bjurholms samhälle, ett naturligt centrum för handel, samfärdsel och administration. Här möts vägar från 4 väderstreck och här ges riklig service för såväl kommunbor som tillfälliga besökare. Den kommunala administrationen har sitt centrum här i samhället. Sejbrand Johansson är kommunalnämndens ordförande och tillämpar i sitt kommunala arbete samma lugnt avspända attityd som när han fungerar som flottarbas vid Holmsjöbäcken.
Kommunalkamrer Holger Lindström har genom lång kommunal erfarenhet skaffat sig en grundlig inblick i bygdens förhållanden och behov. På den kamerala avdelningen finner vi vidare kamrersassistent Kjell Persson och förste kontorist Amelie Nordlund, som är den som har den största direktkontakten med besökare på kommunalkontoret. Att teater och skollokaler kan förenas i samma byggnad är ett bevis på en okonventionell inställning i kulturfrågor som inte är så vanlig. I foajén lyser Nils Brulands glada och lekfulla väggskulptur, lika inspirerande mot skoleleverna under dagen som mot festpubliken en teaterkväll. Men idag gäller det en annan fest, realexamen. Den 20 maj 1967 avslutades en viktig epok i Bjurholms skolhistoria. Den sista kullen realister utexaminerades från den kommunala realskolan, eftersom grundskolans högstadium då genomförts fullständigt inom kommunen. Det finns olika åsikter om de båda skolformernas värde, men en sak kan alla vara ense om. Med realexamen försvinner ett inslag av fest och högtid ur samhällsbilden. Andersson och skolans allra första rektor Carl Fahlgren var i samma feststämning som alla andra. Och någon sista gångstämning rådde inte alls, varken hos de gamla lärarna, föräldrarna eller bland de nyexaminerade realisterna. Men en examen är ju inte bara ett slut. Den är en början till något nytt som framförallt de unga bör kunna se fram emot. Den utbildning som de fått ger dem möjligheter som många av den äldre generationen aldrig haft. Det bör vara vår förhoppning att bygden i stort kommer att få dra nytta av de ungas tro på framtiden. Det är i händerna på dem som Bjurholms framtid ligger. En framtid som kan jäcka de dystraste glesbygdsprognoser och utveckla alla de möjligheter som ännu ligger outnyttjade i Bjurholm, en bygd i arbete.